Så i B är frågan, hur kan man rätta till det här felet då? Svar. Jo, jag var ju lite grann inne på det. Han får ju rätt om han drar bort vinkelsumman som bildas här, som är 360 grader. Hur kan man rätta till? Jo, om man tar bort summan av de vinklar man får när diagonalerna skär varandra. Vi ska se om vi kan skriva diagonalerna skär varandra. Det vill säga subtraherar 360 grader från hans svar. Så om vi skulle skriva så här istället, 4 multiplicerat med 180 grader minus de här 360 minus 360 grader, så skulle man få 360 grader. Så, och då har vi korrigerat hans fel.